Välkomna till Svenska kyrkans monter här på bokmässan och se människanscenen där vi har författarsamtal. Samlade fragment ur ett spretigt liv. Det är multikonstnären Lasse Åberg som besöker oss här och han samtalar med... Varmt välkommen Lasse. Och han samtalar med Marjut Ervasti som är präst i Stockholm. Varsågoda. Tack så mycket och jag vill bara börja med att säga att det är en ära att träffa dig Lasse. Du är ju en sådan ikon i svenskt kulturliv och det här att ha fragment ur ett spretigt liv, det ger du ju många exempel på i din mycket fina bok. Det finns mycket fina bilder i den här så att skaffa gärna den. Och som den ikon som du är för så många egentligen över väldigt, väldigt lång tid om vi ser till din karriär och det du har gjort så passade jag på att ställa en fråga till min 14-årige son, Jona heter han, om han visste vem du är, för jag sa att jag ska träffa honom och prata om hans bok som han har skrivit om sitt liv. Då tänkte han och så sa han, ja... Nu vet jag, det är han, kråkan och banane. Och då sa jag, inte riktigt kråkan. Då sa han, ändrade han sig så sa han, nej jag menar Tarzan och banane. Så ah. du lever vidare i även de ungas liv och finns med som en person som man känner igen på något sätt. Upptäckte tidigt, du skriver det i din bok, att du var ett geni. Det är en så här fantastisk självbild. Att som liten känna sig som ett geni. Jo, det hela har sin upprinnelse i att jag ritade mycket, som alla barn gör. Och vissa barn tycker att de inte kan rita efter några år därför att det alltid är någon i klassen som ritar bättre. Men sån självkritik hade inte jag, så jag fortsatte att teckna. Och fick mycket beröm av släkten för mina teckningar. Jag brukar säga att moster Birgit i Sandviken, hon var en stort fan. Hon sa, Lasse, du ritar så det ser tryggt ut. Då tänkte jag, jag är ett geni. Så redan där så fick jag det här nysvenska ordet feedback. Och sen fortsatte jag att rita helt aningslöst och sökte så småningom in till Konstfack. Och sen har jag jobbat som, parallellt med allt annat jag har gjort, så har jag jobbat som grafisk formgivare. Och haft väldigt roligt med alla filmaffischer, alla skivomslag, alla böcker och sånt där som jag har gjort. Just krävt att få göra formgivning då. Du skriver mycket om det här att vara grafisk formgivare, till det du är i botten och din kärlek till bokstäver och, men även till språket. Ja. Du berättar om ett Sverige eller ett Stockholm som inte längre finns kvar och själv har jag bott i Freddan och i Krillan. Det har du. Jaha. I 10 år. Freddastare. Ja, precis. Ja. Freddastare, det är jag med. Mm. Och det slår mig så mycket den berättelsen om ett Sverige som inte finns kvar längre. Och du berättar hur du sen går i Fredhäll och det ligger i Stockholm på Kungsholmen. Och det här finns inte kvar längre. Men att Nej. Du är så präglad av den här barndomen och hur familjen också såg på kultur till exempel. Ja. Det här med tavlor på väggarna. Det var ju så här att det byggdes ju då i slutet på 30-talet en slags funkismiljö fast med mycket natur kring som heter Fredhäll i Stockholm. Och det var närheten till Mälaren, det var klipper, det var gröna parker och så, men rätt så trista funkishus. Och morsan och farsan då flyttade från Gästrikland in till Stockholm och för att kunna tänka sig att flytta så långt ut som till Fredhäll som alltså ligger på Kungsholmen i Stockholm så fick de ett halvt års gratis hyra om de kunde tänka sig att bo i denna ödsliga förort.
Men det var verkligen inte ödsligt. Det var massor med ungar. Det var ju en stor kull, 40-talisterna. Och det var glam och stoj mellan husväggarna och det sparkades boll på gatorna ända till någon skrek: akta dig, det kommer en bil. Och ja, en lycklig barndom. Ja. Och sen när jag i hög ålder har besökt för det här igen, så känns det som det är kulisser kvar från min barndom på något sätt. Inga butiker finns kvar nästan. Inga barn. Det är en jävla massa bilar. Var tog du vägen på något sätt? Det är min känsla. Ja, jag vet inte. Det här att se på en del av staden eller en stadsdel som okänd eller till och med otrygg, så jobbade jag i Högalids församling några år. Ja. Då kom det en man dit, en amatörhistoriker som hade mängder med anekdoter att berätta om det västra Södermalm. Och att på 1800-talet, innan stenstaden hade byggts ut hela vägen, så fanns det finns en gränd som heter Yttersta tvärgränd. Och det var liksom, där tog stan slut. Ja, och då sa man att det som låg bortom den här yttersta tvärgränden var lika okänt som det inre av Afrika. Ja, jag minns det därför att mina föräldrar envisades med att skicka ut mig som en slags feriebarn, hette det. Och då valde man ut några ferieföräldrar som skulle ta hand om lille Lars då. Och vad skickar man dig då? Till någon idyllisk bondgård i Sörmland? Nej, till Örträsk som ligger i några... Man åkte ett tåg upp till Norrland och sen rakt in i skogen. Det tyckte de var alla tider för mig som var uppväxt i Fredhäll. Fredhäll då, det var ju lika frisk luft och lika bilfritt som Sarek, nationalparken. Men ändå skulle jag ut i där. Det var visserligen en väldigt trevlig sommar, men... Jag lärde mig skilja på fjällkor och vanliga kor och lite mycket nyttiga kunskaper. Ja. Du citerar en av våra landsfäder, och jag har funderat mycket kring det här citatet av Per Albin Hansson som härrör från den här tiden. Ja. Och då skriver du så här att Per Albin Hansson sa om samhället: där försöker ingen skaffa sig fördel på andras bekostnad. Den starke trycker inte ner och plundrar den svage. I det goda hemmet råder jämlikhet, omtanke, samarbete och hjälpsamhet. Jag funderar på om det skulle kunna vara någon slags credo för dig, alltså som en trosbekännelse eller någonting som har varit väldigt betydelsefullt för dig. Och ditt liv och din person. Ja, det där är ju ett citat av Per Albin när han försöker beskriva visionen med det här. Då var det förort, va? Yttersta Kungsholmen. Mm. Så det var ju hans vision att man skulle slippa med trånga bakgårdarna, det här virvaret och det här ohygieniska med utedass och hela den paketet, utan göra de här rena funkishusen. Bygga på det här med närhet till natur, mycket grönt, parker. Så det är, ja, jag håller med honom på alla punkter utom när det gäller kåkarna, de var vansinnigt tråkiga. Där har vi olika uppfattning. Nej, men det finns någonting fint, alltså hela folkhemstanken och hur man nu också försöker återerövra det här begreppet, men ja, med lite andra förtecken. Kanske det här att inte plundra och trycka ner den svage, det är ju liksom ett credo från den tiden. Lasse, du har ju ägnat dig åt mängder med saker. Det är ju fragment från ett spretigt liv. Vi talar om tv, vi talar om dina filmer, ditt konstnärskap, den grafiska formgivningen. Vi har musiken, inte minst. Och sen har vi då ditt samlande. Jag passade på att åka ut till ditt museum och jag blev ytterst fascinerad av din samling och ditt intresse för serier. Mm. Jag tänker så här,
Vad gör du idag? Håller du på med allt? Kanske inte så mycket film längre, för det var ett tag sedan du gjorde en film och tv också. Var lägger du fokus idag i ditt konstnärliga värv? Jag är så kallad konceptuell konstnär. Jag får en kul idé och sen så försöker jag utföra den på bästa förmåga. Och eftersom jag är rätt idésniken så skriver jag ner i en scrapbook där det står då roliga citat eller en bildidé eller vad som helst. För att man glömmer, va? Och idéer är en bristvara. Så att, men jag jobbar på som vanligt. Så länge skutan kan gå, eller vad det heter, så kommer jag väl hålla på som jag gör. Beträffande samlandet så kan jag erkänna att det, att vara en hoarder, det är inte riktigt normalt. Men jag får citera Albert Engström som säger att det är varje människas förbannade plikt att bli ett original. Och det har jag nog blivit tack vare den här samlingen. Att, de två vanligaste frågorna jag får, det är: kommer det någon ny film? Och varför samlar du på Musse Pigg? Och är det ett barn så försöker jag ge ett rart svar och säga att därför att jag tycker det är kul. Och är det en vuxen så brukar jag säga därför att jag tycker det är kul. Det är härligt. Just filmerna som jag tänker, förutom kanske tv-programmen, men också då filmerna är kanske det som du är mest känd för. Och jag berättade för en vän till mig som har skrivit en bok om det som heter då Svenska kyrkan i utlandet. Och då berättade han för mig att han använde det här citatet eller underrubriken till Sällskapsresan: finns det svenskt kaffe på grisfesten? Och han skriver om Svenska kyrkan utlandet och berättar om där kanelbullen är en symbol. Okay. Och då plockar han automatiskt in kaffet, det här svenska kaffet. Och jag funderar kring det och då sa han att ja, man kan fundera kring svenskhet och skildringen eller det här sammanhanget där man liksom upplever en gemenskap genom någon form av svenskhet. Och där har vi ju kaffet som en sån ironi, såklart, tänker jag. Men han hade ju då kanelbullen som ett tillägg till okay. Det här svenska kaffet. Och funderade på, är det nostalgiskt att tänka kring det här svenskheten och kanske det som också har gått förlorat i vårt samhälle? Eftersom vi lever i ett samhälle som har förändrats väldigt mycket sedan Sällskapsresan gjordes. Har du någon reflektion kring det? Ja, det jag kan säga att jag tycker att på något sätt har det blivit fult att vara nationalist i Sverige. Medan man däremot i Norge inte har några som helst synpunkter på att man firar sin nationaldag med glam och stoj och sånt där. Och det är kanske lite synd, tycker jag, att vi inte bejakar den biten. Jag hade ju en mycket elakare undertitel också. Svenskarna reser inte till någonting, de reser från någonting. Vilket är rätt elakt. Och sen hade jag en lysande titel på skidfilmen, en undertitel: hjälp, jag tappade liftkortet i fondyn. Men den kom tyvärr inte med. Nej, men det, jag är ju invandrare själv till exempel, så det här med svenskhet är ju någonting jag har funderat kring. Och jag tänker att just Sällskapsresan är ju nu talar vi lite dåtid, men det är ju, jag tycker att det är en genial film, det är det jag vill säga. Tack. Och jag tänker, Wordellen sa och har skrivit om det här att en film ska inte vara längre än en och en halv timme. Och jag har format den här Sällskapsresan är 1,27 minuter, så att det, okay. Alldeles bra format för humor. Du skriver också om en samtid och saker som du berörs av eller som du drivs av.
till exempel teknikutvecklingen, hur den ser ut, och det här med stress, hur det ser ut i vårt samhälle idag. Och du nämner ju en rad saker som är avstressande. Bandyn till exempel. Få titta på en bandymatch. Då blir man lugn. Nu missar jag frågan. Nej, alltså det här med att det här som är avstressande. Du nämner en rad saker som liksom gör en lugn i själen och som tar bort stress. Ja, jag har gjort en lista på det. Du älskar listor. Varma bad till exempel blir man lugn av. Raggsockor blir man lugn av. Tove Janssons böcker blir man glad av. Ja, det finns många saker som man blir glad av. För jag tänker, hälsoresan handlar ju mycket om det här att hitta ett lugn och sig själv. Filmerna försöker skildra vad vi svenskar håller på med. Det kallas ju för recognition comedies, alltså igenkänningskomedier, den här sorten. Och mina idoler är då, utan någon som helst jämförelse, så är det Milos Forman och Woody Allen, Jiri Menzel och Ettore Skola och gänget. Man håller upp en spegel och säger så här gör vi människor i såna här situationer. Och sen måste man ju ha något verktyg för att skildra det, och det blev då Stig Helmer. Som är mannen som inte har åkt skidor, som inte har spelat golf och så vidare. Så han är ju väldigt användbar på det sättet. Han drabbas, och det är ju ingen rolig figur, det är ju snarare en tragisk figur. Men situationen han hamnar i blir ju roligare tack vare hans reaktioner inför det han ställs inför. Ja, du kallar honom för ren. Som en han är ren, alltså. Han är ett verktyg precis. Som går att använda. För att jag tänker vår tid kring det här med, man pratar om psykisk hälsa och någon slags lugn och ro och avstressing. Så fundera lite, även om du nämnde det här att du får frågan, ska du inte göra en till film eller en ny film? Men om du fick alla de där miljonerna som krävs, vad skulle du sikta på så att säga? Vad är det för berättelser du skulle ge idag som en spegel, som en folklivsskildring till och med? Ja, det är ju någonting som alla har en relation till. Ja. Och det kan ju vara, vad är det idag? Det är nya teknikutvecklingen, kanske hela IT-branschen. Artificiell intelligens är väldigt mycket på ropet nu. Jag såg en sån här skämteckning där det är en man som sitter på en restaurang, och så kallar han på vaktmästaren eller kyparen, och så säger han, det står AI i min soppa. Ja, det är den nya flugan. Man har till och med börjat diskutera AI i kyrkans värld. Nej, men någonting som vi alla har en relation till. Absolut. För att om jag skulle göra en film om kärnfysik till exempel, kvantfysik, hur många skulle förstå den? Jo, här har vi en negativ partikel och en positiv partikel. En positiv partikel! Nej. Det är bra. Den kanske vi vill se. Ja, det kanske är den nya filmen. Ja. Kärnresan. Kärnresan är bra. Komma till kärnan. När du berättar om den här tiden på Konstfack, det är ju en helt avgörande tid för dig. Det är så mycket som verkar hända med dig i ditt liv, och du träffar din fru och så. Ja, det var ju... Det finns ju vissa ögonblick i varje människas liv som är väldigt avgörande, och för mig var det då att jag mot alla odds kom in på Konstfackskolan då. Det var ett begränsat antal som togs in, och från att varit släktens lilla geni då, så blev jag praktnollan från Fred Hell som kom dit och träffade en massa konstnärsbarn och sådär. Så det var en rätt omvälvande grej för mig, men
Men jag lyckades anpassa mig, och sen har jag ju haft väldigt stor glädje av den här utbildningen då, som jag sa, med alla jobb kring filmer och kring böcker och kring skivomslag. Så jag har ju gjort den biten också. Jag slipper ringa upp folk och säga, kan du göra ett bokomslag? Det gör jag själv. Det gör du själv, ja. Och det som du också berättar om, som jag fastnade lite i det här, när man är ung och man sitter uppe på nätterna och dricker rödvin eller vad det nu är för någonting, och diskuterar Guds existens. Du dyker upp på ett par ställen i din bok, den här diskussionen om det här, de existentiella grundvalen för och vad en människa är och så vidare. Och när du Winter pratade i P1, så citerade du en bön. Ja, just det. Jo. Och när jag läste den så tänkte jag att ja, precis så här. Just det här. Jo, den är vacker. Att din röst liksom bar den på ett jättefint sätt. Vill du att jag ska läsa den? Ja, jag har redan antytt att du får gärna läsa den. Ja, så vi avslutar med att sätta på mig läsglasögon. Höra Lasse läsa denna bön. Varsågod. Tack så mycket. Jag fick ett brev för några år sedan och jag tyckte det var väldigt klokt. Och då är det en typ av bön. Herre, du vet bättre än jag själv att jag håller på att åldras och att en dag ska vara gammal. Avhåll mig från den fatala tron att jag måste yttra mig i alla ämnen och vid alla tillfällen. Befria mig från begäret att jag ska ordna upp alla människors angelägenheter. Gör mig tankfull, men inte dyster. Hjälpsam, men inte beskäftig. Hjälp mig att inte repetera ändlösa detaljer. Ge mig vingar som för mig till saken. Försegla mina läppar angående mina krämpor och besvär. De tilltar och det känns allt mer frestande att älta de bekymren. Jag vågar inte be om ett förbättrat minne. Men jag ber om en växande ödmjukhet och mindre tvärsäkerhet när mitt minne inte stämmer med andras. Lär mig den strålande läxan att jag tar fel ibland. Låt mig få bli någorlunda angenäm. Jag vill inte vara något helgon. Somliga helgon är svåra att leva med. Men en sur åldring är något av kronan på djävulens verk. Ge mig förmågan att se det goda i oförutsedda sammanhang och se talanger hos människor där man inte väntar sådana. Och kära Herre, gör mig vänlig så jag säger dem vad jag ser. Amen. Tack, Lasse.